det är väl egentligen knappt ett brott. Men det är ett av de första svåra ställena här på Kristianberget som jag klarade. Det tog mig 1000 miljoner miljarders försök, ganska mycket tårar. Och när jag satte det så jag var så jäkla, jäkla glad. Jag är fortfarande glad varje gång jag klarar det här. Det här, det är inga konstigheter. Jag vet precis för det här. Och det är skönt att ha sånt ställe här uppe där det är ganska många grejer som är kluriga. Här sitter jag fan med allt. Och nu ska jag visa. Och sådana här självförtroendeställen tycker jag att man ska spara på. Har man en pista när ingenting annat funkar, ja, men åk och kör det som du vet fungerar.